Vi har ju naturligtvis haft jobbiga saker. Precis efter när jag muckade så skedde ju Estonia-katastrofen. Och hade jag inte muckat då så hade jag också varit med ute och hjälpt till där. Så jag både kan känna att jag kan tacka min lyckliga stjärna att jag slapp vara med ute och samtidigt så hade jag kanske också kunnat gjort någon nytta, jag vet inte. Det var precis där i skiftet och det var de jag kände från min besättning som var med ute vid Estonia då. Ja, jag heter Lotta Dalenius och för 27 år sedan så gjorde jag lumpen som PB-ubåtsjakt på 12:e helikopterdivisionen på Säve i Göteborg. Lotta har inte suttit i helikopter 6B på 27 år, men idag är det dags igen. Tack vare den ideella föreningen Flygvapenmuseum Helikopter ska hon få återuppleva sin tid i marinen. På den platsen satt jag då som operatör, helikopteroperatör. Min roll som helikopteroperatör var att jag är en del i det stora pusslet inom ubåtsjakt. Det betyder att jag hade min tjänst på lätt helikopter, helikopter 6 som vi ser här bakom. Och min uppgift var att till exempel då bedriva ubåtsjakt, spaning. Ibland var vi ordonnanser, kunde hämta och lämna saker och ting. Jag var navigatör och radiooperatör så jag var lite allt i allo i helikoptern. Vi var ju bara 2 stycken i den här helikoptern. Så jag kan uppleva att jag kände verkligen att man var en pusselbit bland många andra för att få ett så bra försvar som möjligt. Ubåtsjakten var omfattande under den här perioden och det blev mycket tid i luften. Att sätta sig i helikoptern igen, att höra ljudet och känna dofterna, det väcker minnen till liv hos Lotta. Jag tror inte jag fattade då hur speciellt det var att faktiskt få lov och vilken ynnest det är att få flygit med de här, tror jag. Det är väl först nu som jag kan inse vilken lycka det har varit på något sätt. Ja, det var tufft många gånger. Man flög nattetid och när som helst på dygnet. Det var ofta och man kunde vara väldigt trött och man visste inte när man skulle få ledigt och sådär. Det kunde vara lite påfrestande då. Nu så här i retrospektiv så kan jag tänka att jag inte då förstod hur privilegierad jag var att få lov att delta i en sån här verksamhet på det sättet som jag gjorde. Så att jag tänker att jag ser egentligen bara positivt på min tid i Försvarsmakten som värnpliktig. Det fanns flera tjejer som hade gjort militärtjänst innan. Det var inte jättevanligt. Jag var ensam i hela, ska säga, på alla helikopterdivisionerna och var tjej just. Så att jag tror att vi började bana vägen för att tjejer också kan göra lumpen på samma villkor som killar kan.
Mitt starkaste minne kan vara till exempel när vi flög en mörk natt. Det var åskväder, det öste ner. Vi skulle flyga från Nynäshamn upp till Berga. Och vi flög i detta oväder och blixtar som slog ner bredvid oss på vägen upp. Då var jag rätt nervös för att vi skulle få ett blixtnedslag rätt ner i rotorn. Då var jag nervös. Och då tackade jag min lyckliga stjärna när vi kom fram att det hade gått bra. Ett annat starkt minne kan ju vara när vi har haft en övning. Vi är ute, vi har haft övningar i flera dagar. Och då har vi plötsligt blivit en incident, som man säger. Det vill säga, det finns ett tecken på att någonting kränker svenskt farvatten. Man går upp i beredskap och då får man ju inte åka hem. Vi är ute och spanar. Jag genomför ytspaning vid vissa utpekade platser i skärgården till exempel. Och vi ser någonting som inte stämmer överens med den naturliga biotopen, om man säger så. Vi rapporterar in det och vi får tillbaka att vi ska fälla sjunkbomb. Och så gör vi det. Och jag minns att jag säger färdig, fäll. Och sjunkbomben går iväg och den detonerar. Det är sånt här. Och det glittrar i vattnet, minns jag. Det är såna här korta minnen som jag kan ha. Det är ganska 27 år sedan nu. Men man hovrar ju ganska väl över vattnet, kanske på ett par 3 meters höjd. För att kunna dels spana och sen för att fälla. Jag vet inte hur länge vi hängde där egentligen, men det var tills vi fick orden. Och sen när vi hade fällt den så steg vi lite grann för att kunna överblicka om någonting kom upp till exempel då. Men det kan jag tyvärr inte berätta om. Försvarsmakten byggde under 80- och 90-talet upp en allt högre kompetens och teknisk kapacitet under ubåtsjakten. De tekniska systemen som vi hade ombord på helikopter 6 var ju inte jättemånga. För att det är en ganska liten helikopter, en stor spännvidd vad man kan göra med den. Men vi kunde bära då 4 stycken sjunkbomb 11. Och de fäste man under i ett rackset under här. Som jag fick lasta då. Och då så gick det till så att jag fick ta sjunkbomben och lägga mig på en sån här rullbräda. Lägga sjunkbomben på magen, rulla in under helikoptern och upp och så fick man spänna fast. Det var så det gick till. Såg man till att den var armerad genom att ta bort en liten wire som man sparade för att sen sätta tillbaka den när man landade igen då. Och jag har kvar en av de här vajrarna då sen jag fällde min sjunkbomb sist. Så den har jag som ett litet minne. Vi hade också något som heter Malin, magnetisk lägesindikator. Det är som en liten låda kan man säga. Med 2 jättekraftiga magneter på. Som man slängde i vattnet om det fanns någonting som man misstänkte. Och då skulle den söka sig ner i djupen och fästa sig mot en förmodad då, ubåt. Och när den gjorde det så gick en krets igång och började sända ut en signal så att man kunde hitta den sen då. Jag skulle säga att helikopter 6 tillsammans med helikopter 4 utgjorde en betydande del av ubåtsjakten. Helikopter 6 var ju samtidigt som den kunde genomföra ytövervakning av ganska stora områden på ganska kort tid. Också viktig för att kunna få ut viktig materiel till båtarna som saknades. Så jag tänker att de här 2 helikoptrarna tillsammans var väldigt viktiga. Om man tänker sig helikopter 4 som moderskeppet så åker 6:an runt som en litet bi och kan göra små nedstick här och var. Och tillsammans så bildar de liksom en enhet kan man säga. I medierna talades det om hur minkar misstagits för undervattensfarkoster. Vissa i samhället frågade sig, är det något som kränker svenskt farvatten eller jagar vi ett spöke?
snacket som gick i tidningarna då, det var ju ofta det är en mink eller det är något annat som man har plockat upp ljud ifrån. Och då tänker jag att de som påstår det, de var inte med. De såg inte och hörde inte det som vi såg och hörde då. Sen kan folk sitta och påstå vad de vill, men var man med då så har man en annan insight i det, tänker jag. Jag vet bara att Försvarsmakten gjorde sitt allra bästa då. Till att sen kunde en del beslut fattats på andra sätt och så vidare för att kanske påvisa kränkningar. Men nu är det som det är och vi är ändå fortfarande ett fritt land, tänker jag. Så att... 27 år har gått sedan Lotta tjänstgjorde ombord på helikopter 6 och tiden öppnar upp för nya reflektioner. När jag pratar om mina barn, om när jag gjorde lumpen och berättade och fällde sjunkbomb och de här sakerna, så kan de säga så här: men mamma, du kanske har dödat någon. Och då, jag har inte tänkt så, på det sättet. Då var man så inriktad på sin uppgift, tänker jag. Att oskadliggöra eventuella fiender som var under ytan. Men visst, det kanske nu när man är lite äldre som man tänker att vem vet. Men det var ingenting jag gick och funderade på då, tror jag. För att då, det skulle nog bli för jobbigt, tänker jag. Utan fokusera på den större uppgiften. Tiden inom Försvarsmakten har inneburit många olika lärdomar för Lotta. Jag tänker så här att det finns så många människor man träffar som man skapar relationer med, som både startar och upphör till slut. Den viktigaste relationen är nog med mig själv, tänker jag. Jag har lärde mig mycket om mig själv. Så här i efterhand kan jag se det, att jag lärde mig mycket om mig själv i relation till både helikoptern som tekniskt verktyg och i relation till det vi gjorde då när vi var ute och flög och deltog i ubåtsjakt till exempel. Så att jag tror att den mest värdefulla relationen jag har upptäckt är väl att jag och alla egentligen har en plats där vi kan... Ja, det är det här pussel som man kan prata om. Att var och en har en plats i det stora hela. Kanske låter lite flummigt, men jag tror jag växte lite efter jag gjorde de här sakerna. Jag vet att jag har inspirerat fler att gå vidare inom Försvarsmakten i alla fall. Det känns bra. Jag visste ju inte att Flygvapenmuseum Helikopter fanns som förening. Så jag blev jätteglad när jag fick reda på detta. Och jag tycker det är alldeles utmärkt att det verkligen finns entusiaster som tar hand om vårt arv. Inte bara militärhistoriska arv utan ett kulturarv. Att allt vi har gjort i Sverige förr i tiden leder ju fram till där vi är idag. Och vi måste bevara det på något sätt för framtiden.